Du, Rossan. Mm. Inte för att jag har någonting emot dig, va? Men ibland så tycker jag att det blir lite tjatigt med bara oss två här. Ja, det är klart. Jag önskar... Ja, ibland så önskar jag att det skulle vara en massa barn här. Ja, visst. Det kan vi väl ordna. Hur många vill du ha? Vem är du? Jag är din önskefe. Vadå? En fe har inte kostym. Hon har vit klänning och trollspö. Ja, det ska vi väl också kunna ordna. Sådär, ja. Åh, vad fin du blev. Men det skulle ju vara en tant förstås. Någon måtta får det verkligen vara. Hur många barn vill du ha? Ja, en 10 stycken. 10? Ha! 110 ska det vara. Mängdrabatt, vet du. Blixt och dunder, löntagarfunder. Mums, filibabba, sill och krabba! Så där, ja. Nu är de här. Men du får bara ha dem i 45 minuter. Sen försvinner de. Nu försvinner jag. Oj. Åh, trasan. Kolla vad mycket barn. Tänk om man kunde få dem att sjunga allsång. Vill ni sjunga allsång? Nej! Så, vad vill ni göra då? Gud som alla ser. Banankontakt av tredje graden. En fruktraket som kommer ner. Banankontakt är min tack. Banankontakt är din tack. Och din kontakt är min tack. Och min kontakt är din tack. Banankontakt är vår tack. Och vår kontakt är er tack. Och samba tack är tre tack. Och er kontakt är vår tack. Banankontakt. Och dörren öppnas på raketen. Banankommandot kommer ut. Nu sköter vi den här planeten. Så eländet kan få ett slut. Banankontakt är min tack. Banankontakt är din tack. Och din kontakt är min tack. Och min kontakt är din tack. Banankontakt är vår tack. Och vår kontakt är er tack. Och samba tack.
man har kontakt, man har kontakt. Man har kontakt. I don't know.